Braid. Oh, är större. Lång. Tror du det är mania? Okej. Allt är svärst. Fuck jag blir harst. Där. Ja. Nice. Så är Bernt ut så den runt och shit. Pretty much. World art. Typ lite där. Läkare kan man. 3 Isis piece. Vad fuck är det? En cool background och så shit, men fuck är det? Spacebar, okej. Klättra. Det är bara sån där plattformar och shit. Så du, var är det? Du är... Jag vet inte hur du är. Jag tar kompa. Ah, ja, det är kompa. Okej, hoppa han. Fuck, jag ska hoppa. Kom on, man. Okej, jag landar in. Gira gånger där. Cut with purpose. Jag vet inte, det är en massa böcker man kan läsa hvis man vill. Jag vet inte, jag slister. Oh, vad gott. Men här kommer en dinosaurier att man kan bana och säga att the princess är in another castle, så jag vet inte. Se. What? What? Ja, mest av. Alltså kannen. Are you serious? Vad det twina? God. Oh my. That is awesome. Kvärt. Vad det twina? Ja. Skilda med, men det är coolt. But yeah, did it yo? Oh shit. So basically it is there. Oh my god, det var inte galt! Woo! Nej, det var en montage där. Okay, so basically to see how shit on what nagger dudes and see here on the castle. Yes, du kom så långt. I'm sorry, but the princess is real fucking original of theirs. My god. No! So cut now. Jag klarar känna stigen som ska på toppen, Arnan. 39 efter. And you stay there. Oh, if I fucking leech in the V, quit that? Så jag en grönner. That jag got fucking mining. Jo, grön tänk färs efter tunna, Levi. Alltså, vars du åtje? Jag vet inte om det är bästa spelet som shit mining.
Hallå tid. Spär för ut och snacka tjockon. Bastard alltså. Man kunde ringa det så till mig. Jag vet inte. Hej tid. Fuck off, du snackar svåkon. Röjn rakra Levi. Han röjner. Okej, så dick. Det är mot spel. Jag tackar... Oh, fuck! Hur gör som chatter? Tror jag det är freaking här. Jag vet inte. Hur chatter? Det är just... Fuck you, chatta. Det var en... Man, kanin... Fucking... Fuck är det bra? If I bring not Dota or this. Är totally på Dota. Nej! Det vi tog en tjej-kopi av Dota alltså. Jag tror att du lärde dig att spela. Det var en sekund när. Inte allt kopior. I regret all the copies. No! Hur fan är tjej-kopior? Alltså tjej, dude. Och så fick du tjej i ögonen. Nej, 4. Wow. Seriöst, Simon. Du är the lucky winner. Ish lucky. 1 billion, what? It's not a blessing, it's a curse. Exactly. Oh my god. Yeah, okay. Camp out, you fucking... You bitch! Ah, shit, det är bandet som är stopp. Axel spelar. No. God bless me with this terrible, terrible game. Yes! Snutte mig här. Men jag snutte han istället för det. Ja. Fuck you. Spelen lost. Okej, så. God, my Irish! Phonic puzzles. Oh, lucky. Och jag bara inte kämpade 3 över ett och short. Hundtals som är mest Whoa, that was very strange, but the... For man the V? What? Huh? What? Man, fuck this game, man! Dude, that suckar! Du har imponerat i början. Ja, men så jag det bullshit with trans princess. Princess who? She must be in another castle. Ja, men jag säger bara fuck you, din sarrish. Jag är inte Levi, jag hade kopior. Det är kopiat. Att det är Fuck kopior, you! det är som en parody, ja? Okej? Parody of my ass, though. Sour princess shit for it. Fuck this. Levi. Okay, fjärde av er. What the hell? What the fuck? Okay. Fuck this. Jump, man. Jump, man! Dude! What the donkey? Simon? Get deras dorky flit igenom. Okej. Och Símun inte... Bara Símun inte snacka fucking tänker Herman nägat Super Mario. Fuck it, man ska bara hoppa fram efter. Nej!
fuck this. Bara, Yeah. Hello, there. I'm sorry, but ja, det är akkurat det som ja, det är perfekt här. Urslit som jag kom här and shit, och så säger jag bara, hey man, princess, hey, where are you going? Yeah, fuck you, Tataras. det blir rage.